16 augusti. Vilken underbar morgon. Tyvärr så har det regnat, så att jag kunde inte filma någonting nu på morgonen. Men det small precis. Väldigt nära min bössa. Ja, alltså i den då. Så ska vi gå fram och kika lite. Ja, det gick ju bra det här. Riktigt härligt. 05:40 den 16 augusti. Helt fantastiskt. Så jävla gött. Tyvärr har jag bara min GoPro med mig. Men jag satt i stegtornet där borta. Det är 150 meter ungefär. Och såg en bock i detta majsfältet där. Och vinden låg helt fel. Så jag tänkte att nej, vad fan, jag börjar krypa. Så jag börjar åla över hela åken. Och då springer det ut get och kid 20 meter på min högersida istället. Så då var jag tvungen att stanna. Och sen går det ut en pinnabock till vid majsen. Så jag är tvungen att vänta bort dem. Och sen fortsätter jag åla, åla, åla tills jag finner att jag har bra läge. Ja. Och vad händer då? Detta hände. En fin sexa. Så jävla gött. Nu gör jag det. Ja, jag sköt precis en bock som ni kanske såg. Och det var precis innan det blev mörkt. Så jag ringde efter farmin med eftersökshund. Och ja, det gick väldigt bra. Jag följer spåret en bit. Så när man hittar en bra bit lever så då vet man att det är en bra träff. Eller lever, så jag lunga menar jag. Och Alva är så jätteduktig. Ja, du är duktig, gumman. Här ligger han. En fin sextaggare. Ja. Åh, vad du är duktig, Alva. Åh, vad du är duktig. Ja. Så det gick ju bra nu med. Grattis. Tack. Du är duktig, Alva. Ja. Andra september idag. Det vill säga att dovhjortsjakten började igår. Jag hann tyvärr inte ge mig ut, det var bortrest, men far min var ute och såg en fin spets på ett fält där vi har. Vi har inte extremt mycket dov, men tänkte jag skulle göra ett försök ikväll. Han lyckades aldrig skjuta den, för det kom en räv och skrämde bort dovhjortarna. Så han sköt räven istället, vilket bara är bra. Men jag ska göra ett försök där uppe. Jag vet att det finns mer, åtminstone några spetsar till. Vi gör ett försök. Ja, så kan det gå. Satt och siktade på en dovspets här. Tillsammans med två hindar och en kalv. Men det var 150 meter bort. Så jag ville inte skjuta riktigt där. Sen märker jag hur de börjar kolla åt det ena hållet. Då kommer det två bockar, råbockar. En liten och en större som jagar den lilla. Och jag kan ju inte låta bli, för jag har ju inte skjutit någon bock på den här marken. Ja, så jag sköt precis den här bockarna. Så nu ska vi se om vi hittar den också. Han sprang in i en plantering här, men träffen tog bra. Fantastisk känsla. Han hade gått 20 meter in i en plantering. Den här fina bocken. Det är väl bara jag som ger mig ut på dovjakt och skjuter ännu en bock. Helt underbart.